Vara hungrig. Du har ätit upp vartenda grässtrå här på gården. Det är bara ditt eget fel. Du får nöja dig med att äta trädrötter i trädgården tills det vuxit upp. Jag kan inte prata med honom. Han är som sin pappa. Jag är rädd för att ägorna är en aning i oordning. Var det hela friden i trädgårdsmästaren? Oturligt nog har trädgårdsmästaren råkat bryta benet. Hur ska jag kunna träna när ägorna är i detta tillstånd? Oj, här spikar Kate. Var är bollen? Haha! Där är den! Fortsätt spela här. Ni ligger fortfarande 900 par. Åh nej, inte dammen. Kate, ordna upp i röran här. Självklart. Jag ska ta hand om det direkt, min herre. Och det verkar som om jag redan lyckats hitta en frivillig. Här är trädgårdsmästarens alla redskap. Jag förväntar mig att de återförs i samma kondition som ursprungligt. Så sätt igång nu. Herrn hoppas fortsätta runda vid 12-tiden.